Hej och välkommen till en ny video. Jag och Patrik, vi har tagit oss till norra Stockholm och ska gå på Costco. Det ser lite annorlunda ut än då vi var sist. Ska vi se om de har kvar den här ringen för 5 miljoner? Det är någon som har nappat. Ja, nej, det var ingen som hade råd. Patrik? Nej, de har sänkt den i en krona. Nej, men den kostade 4,9. Det är samma. Ja. Vi har ju ett presentkort på 100 kronor. Ja, just det. Vi fick ju det då. Ja. Då Costco hörde att vi skulle hit. Ja, precis. Ja, men då är ju första köpet. Vi tänkte att vi skulle börja med att se om de har några grejer till burken, alltså husbilen. Det tänker vi väl att de borde ha här. Ja, det tycker jag. Det här är ju perfekt. Det är ju många som har airfryers i sina husbilar. Men den här har ju också tryckkokare. Det behöver ju vi till våra karameller. Ja. Jag vet inte om det var någon som såg våran video då vi var till biskekarameller. Han karamellbagaren där, han delade ju med sig så generöst om hemligheten med hur man får karamellen att inte bli så kladdiga. De blir ju alltid det på sommaren. Men det finns lite grann man kan göra. Så jag kan ju säga det nu. Jag berättade inte det i den här videon. Men jag kan säga det nu att tryckkokare är hemligheten. Det är det de gör på såna här stora karamellfabriker. Att de använder sig av tryckkokare. Hade ingen aning. Det var väldigt intressant tyckte jag som gillar att koka karameller. Ja, men det blir ingen sån här för Patrik säger nej. Det är ju en bomb ju. Det är ju tryckkokare, det är ju livsfarligt. Åh, oh, den här var fin. Åh, wow. Det är en sån här vattenkokare. Men kolla här då. En sån här har ju vi, Patrik. Ja. Fast det här är den lilla. Vad det är kul att då man kunde hitta. Nej, vi har den där. Det är exakt är samma. Ja, ja. Mm. Helt otroligt. Man kan ja. Göra igen sån här. Ja. Det är ju så här dansk. Vad heter det? Dansk design. Ja. Här, Patrik, du skulle ju ha en sån. Du var ju ute efter en sån här vattenflaska. Ja, precis. Termoflaska. För att få hydrera sig lite grann. Ja, ja, det är ju viktigt. Det är viktigt att dricka vatten. Vatten? Vatten. Här är vi bättre. Ja. Det är lite mer lämplig. Det ryms lite grann i den. 1,9 liter. Ja. Det är bra. Ja. Orkar du bära omkring den då? Två stycken, en av varje sida. Men kolla här, de här glasen. De var ju så fina. Ja. Åh, svindyra. Vad är det för speciellt med de här? Ja, ser det. De är ju gigantiska. Ja. Det ryms ju en hel flaska vin i ett glas. Ja. Ja, nej. Ja, det är väl ingenting för burken kanske. Den här var ju jättefina. Det här är ju där crockpot. Ja, det här är rejäla pjäser. Ja. Här har lite grejer till burken. Ja. Det var lämpliga plaskar. Ja. Här är en spegel. Du ska ha en spegel till burken. Ja, den ser ju praktisk ut till husbilen. Den har ju dimister så att det blir ånga. Då får bort ångan på ja, den. Ja, just det. Många bra funktioner. Ja. Många knappar att trycka på. Här snackar vi. Här har vi blåtand och högtalare.
avfyckning och sen så här handkontroller och... Ja. Nu pratar om spegel. Endast för 2399. Ja, men den här kostar 12,99. Ja. Blåtand. Ja, högtalare. Ja, det här där är det någon sån här tulpe som sjunger när du... Som sjunger? Ja. När du lägger nummer två? Ja, men det är förmodligen det. Ja. Halleluja! Campingbord. Jag vet inte, vad är det här för stolar? Är det här campingstolar? Barnstolar. Vi hittar inte så mycket till husbilen. Någon eller ett par bra grejer hittar vi, men... ja, vi får gå till maten istället. Ja. Men här Patrik, här har de ju bra grejer. Det är precis vad jag behöver. Burken började ju varna när vi vill ha mera. Ja, det här fyller man ju på i dieseltanken för ja, att den ska gå smidigare av och slag. Ja, perfekt ju. 89 spänn. Vad är det här då? Shampoo. Shampoo och glasrengöring. Men gud Patrik, kolla den där. Ja. Den här måste vi leta reda på hyllan. Här är den Patrik. Vi har ju en sån här ninja glassmaskin. Ja. Den är skitbra. Ja. Ja, den är så rolig att använda. Det är så god glass i den också. Men det här är någon grill av något slag. Ja, det är något grill, varmluftsugn, airfryer. Varmluftsugn och airfryer i ett. Vad smart. Det var inte 2699. Ja. Ja, den är ju lite stor alltså. Ja, det är det. Men väldigt fin grej. Ja. Här har vi ju fler ninja grejer. En ugn och sen till sån här tryckkokare, eller var det bara airfryer, okej. Ja. Och en ugn, jättefina ju. Vad bra att vi hittade lite grejer till burken i alla fall. Jag har ju varit så taggad på att få komma tillbaka hit för att det är några grejer som jag väldigt, väldigt gärna vill ska finnas i år igen. Ja, väldigt så här triviala saker, men jag fastnade för dem, okej. Okay. Och bland annat en lök. De var jättegoda, jag har inte hittat någonstans annars. Så jag hoppas att de finns här. Här är de! Lökarna! Stora lökar! Ja.
här såg jättekul ut. Det här är individuellt förpackade parmesan som vi säger hemma. Alltså, svärfar, han säger ju alltid att vi inte har någon dialekt. Det skulle vara jättekul om den som tittar här nu på våran kanal talar om för oss, har vi någon norrlandsdialekt, umemål, umedialekt eller talar vi som rikssvensk? Ja, som de stadsbor vi är. Eller stabor eller ja, vi säger parmesan hemma hos oss i alla fall. Det smakar lika gott. Ja, dialekt eller inte. De där var jättekul. Vi måste ta de där 10, nej vad heter det, individuellt förpackade. Ja, det var ju skitmånga i 20 stycken. Ja. Det är som ett fint gammalt vin. Det är några år sedan. Ja, det skulle han ju göra. Vi känner en som ska gilla det där. Ja, jag känner en till här bak i kameran också. Ja. Stinky cheese. Ja, väldigt stinky. Men god, ja. Det här är ju någonting som vi måste testa, känner jag. Vi käkar ju en del halloumi. Det är 4 stycken för 139. Franskt osaltat. Här har vi franskt smör. Kirkland, det är ju Costcos eget märke. Smoky, vad står det? Smoked paprika and garlic och en zest till lemon olive. Och här har vi en av de grejer som jag kom hit för. Och det finns. Men det finns inte så många kvar. Det är de här tvättkulorna. Jag bara älskar dem där. Åh, hundligt saker. Här måste vi ju proviantera. Vi köpte ju Visa Badrik den här i fjol. Och hundarna har älskat dem. De är så fula, de är så snygga. Men de har fullkomligt älskat dem. Och Juni, hon tog ju den här Costco-kudden. Den där svarta, ja, till sin baby. Så gud vad hon har burit omkring på den där. Ja. Men, yes. Ja, de där var jättegulliga. Det måste vi ta. Det här såg ju jättefint ut. Super food for dogs. Sweet potato, carrot and pumpkin. Det här är med spinach and kale. Vad finns det mer? Quinoa. Red beets and kelp. Beetroot and kelp. Här är ju en massa bra saker till bilen också. Jag vet inte vad det är för några priser på det här, men här är lite cola mitt uppe alltihop. Vad är det här då? Ja, diesel, VD40 och lite dieselsystem, rengörare. Bra att ha grejer. Ja. Ja. Och så lite torrschampo. Ja, lite. Vad har du hittat, Patrik? Jalapeno poppers. Ja, det är ju gott. Ja, det är gott. Ja. Oh my god, Patrik! Eriks restaurang-style B. 2 liter. Yeah. Förra året ville ju du köpa de här, Patrik. Vi hade ju inte plats i husbilen, men nu händer det. Nu jävlar. Nu gör vi plats för dem. Ja, det låter ju otroligt gott. Mm. Honey mustard dressing. Va? Salad cream traditional. Ranch. Alltså, är det så gott med ranch? Varenda amerikan svarar ju ja på det här, men nej. Jag vet inte. Det är väl gott. Alltså, den är ju helt okej, men det finns ju godare såser än ranch. Men gud, det här lät ju väldigt mycket godare. Jalapeno och lime aioli. Vad är Pyrenees? Pyrenees. Piri piri majonnäs. Piri
här är pirimajonäs. Ja. Den lät ättrig. Ja. Och här har vi husvagns potatis. Perfekt ju. Ja. Oj, vad den levde om den här. Det är en blomsterkyl. Ja. Ja, jättefina blommor förresten. Så himla bra pris också. Det är stora buketter där. Men den här tonfisken, ja. Wow! Kolla! Är det de här tonfiskarna med så här, Bianca Ingrosso och alla de här? Det dugde ju inte med vad som helst. Nej. Men den här måste vi testa. Det finns mindre burkar också. Ja. som är lite mera... Ja. Där ska vi definitivt testa. Jag älskar tonfisk. Mm. Här är också någon tonfisk. Ja, jaha, det är burkar. Jag trodde det var liksom en burk. Okej. Okay. Nu är din lycka gjord. på stor pack. Herregud. Ja, man får ärva den till barnbarnen. Jösses, vad stor. Aldrig sett en sån här stor i hela mitt liv. Jo, ja, så du gillar ju det. Det är ju väldigt speciellt, men ja, det är väldigt brödigt kan man säga. Och jag hade verkligen hoppats på att jag skulle hitta canned peaches. Det verkar inte finnas. Det finns canned mango. Men jag vill ha persikor. Mm. De har ju apotek här. Det var ju någonting vi behövde här på apoteket. De har ju otroligt mycket såna här tillskott här och vitaminer och grejer. Det här ska ju vara så väldigt, väldigt hälsofrämjande tydligen. Så det här måste vi ju testa. Det här är såna här gummies. De ser helt ärligt ganska dyka ut, men vi testar dem väl. Ja, just det. Det var de här vi skulle ha. Jag ska köpa melatonin. På apoteket så finns de här 3 milligram. De här. Men här finns det 5 milligram också. Nu är vi på snacksen och det finns bara ett enda snacks som jag vill ha här från då vi var förra året. Så jag hoppas verkligen att de har det. Yes! De här såg jättefräsch ut. Vad är det? Pistachio squares. Vi tar en sån. Prova. Vill du göra det? Så god är. Nu är det högt och lågt här. Det här måste ju vara det mest populära just nu. Barbie. Vad kostar en sån här? 1150. Och den här såg jag då vi kom in. Men det var så himla mycket folk som stod där. Vi måste se vad det är för någonting. Aircraft. Och sen ska man polera golven med. En golvpolerare? Ja. Men behöver man en sån? Nej. För 2 500. Ja. Och den gör bara det, polera golv. Ja. Okej. Okay. Ja, det är som radvis med snacks här. Men det är ju väldigt stora. Åh, kolla här. Mums. Ja, det var årets Costco. Ska vi komma tillbaka hit nu varje år, Patrik? Ja, vi älskar ju Costco. Ja. Och vi har ju sån himla tur med vädret också. För att det är ju ett problem att lämna hundar på en stekhet parkering. Men idag har temperaturen sjunkit väldigt mycket. Och ja, man kan ju se här att det har verkligen regnat här idag. Ja, nu ska vi packa in de här grejerna och så ska vi bege oss till nästa butik som vi tror kan bli väldigt kul. Vi har aldrig varit där. 20 minuter från Costco ligger den här butiken. Cash and Carry. Det här har jag hört talas om och velat besöka jättelänge. De har asiatiska varor här och vi älskar ju asiatisk mat i våran familj.
här kommer vi att hitta massa olika saker. Vilken fin butik det här var. Det här är ju ett väldigt bra märke. Vad är det där? Det här är någon sweet dark soy sauce. Den här ser ju livsfarlig ut. Black chili. Det här kan vara någonting. Den är säkert väldigt god. Vad är det? En smooth sweet chili sauce. Det här är ju någonting som jag har letat efter. Det är den här. Det här är ju, det här ska vara världens bästa fisksås. Här har vi någon misosopp. Det är ju gott. Det är helt otroligt vad mycket grejer de har här. Och det här är verkligen en fröjd också för alla med OCD. Ja. Det står verkligen på verkligen givaktiga rader här. Mandelolja. Det var den stora. Och kewpie. Japansk majonnäs. Den är ju supergod. Alla som inte har testat den gör det, för den är jättegod. Vad är detta? Takoyaki-sås. Okonomiyaki-sås. Det här är ju supergott. Okonomiyaki alltså. Det kallas ju ofta väldigt felaktigt för japansk pannkaka, men det är ju inte det, utan det är ju som en matig omelett som är väldigt så här vardagsmat i Japan. Som, ja, det är ju som ägg och vitkål och ja, lite olika toppings som man vill ha det, och så måste det ju vara sån här sås på. Japansk, någonting som jag inte kan läsa, sancho-peppar i pulverform. Vad är detta? Är det några marinader kanske? Har ni så? Ah, det är sån här stir fry sås. Vad är detta? Är det någon som vet vad det är för någonting? Bananblomma på burk. Men gud, ska vi köpa en sån här och se om vi kan göra glass på det? Litchi-glass. Vi har ju en litchi-karra. Den måste vi ju testa. Det där var ju något annorlunda. Det här måste vi kolla på. Spicy white noodles. Sour. Chewy. Chewy, chewy. Tuggiga nudlar. Ja. Super ramen. Det är bra. Och här har de fullt med prylar till köket också. Lyxnudlar. Vad det nu är för någonting. Vad är det? Singapore laksa. Chocolate in coconut soup. Nej, det är noodles in aromatic coconut soup. Inte chocolate. Nej, nu var nog önsketänkande. Noodles in aromatic coconut soup. Här var det billiga hyllan. Kolla de här mörtlarna. De här var ju otroliga. Sån här mörtel vill man ju ha. Jag vet inte vad jag ska göra med den, men jag vill gärna ha en. Ja, den var jättefin. Här har vi alla möjliga drycker och mycket konstigheter och säkert roligheter också. Får se om vi hittar något som vi kan ta med hem. Här har de färskvaror på rader alltså. För här är fryst. Ja, det är så mycket roligt här. Det var verkligen en kul butik. Ja. Det här var ju jättefina majsar. De här brukar ofta smaka väldigt brödigt dock. Inte som så här söt gul majs. Det är som en liten annan typ av. Men det är väldigt vacker. Vad är det här nu då? Det är kokta saltade ankägg. Kokta salta. Ankägg. Jag tror jag avstår. Men gud, det här såg ut att vara något för Monica. Frukt i små burkar.
fruktgelé med... vad är det? Det ser lite gott ut, men jag vet inte. Oh, här har det dumplings deluxe. Hur mycket som helst. Åh gud, de har onigiri här. Det här är ju som en sån här sushi, ris, sån här som man tar med sig och äter på språng i Japan, för man har ju, ja, man har ju liksom inte tid att vara stilla i Japan, så då, ja, stoppar man sån här i handväskan. Och här har vi nog en kokos. Färdigskalad med sugrör. Är det små bröd, kakor? Okej. Okay. Superfin färsk disk. Massa kul. Kolla in den här benan. Den var seriös. Water lily. Är det lotus? Ja, det måste det ju vara. Ja. Mm. Det här såg ju också väldigt kul ut. Det är liksom någon blomma av något slag. Sesbanblomma. Undrar om det är gott. Här är den här bananblomman i färsk form. Den här som vi såg på burk eller konserv. Undrar hur man tillagar en sån här. Alltså, vad? Long Kong. Okej. Vi är nästan på att glömma snackshyllan här. Får se om de har något kul. Något med fisk. Ja. Mycket med fisk. Den här butiken var väldigt trevlig om man gillar asiatisk mat. Och det var extremt välordnat och väldigt bra kött. Ja, och det var så väldigt bra allting. Ja. Så det här rekommenderas verkligen. Det ska finnas flera butiker runt om Stockholm, vad jag förstår. Inte bara här ute där vi är. Jag vet inte riktigt vars vi är. Men ja, vi hittade en hel del. Det fanns nästan lite för mycket grejer där. För vi börjar vara lite trötta nu. Mycket som aldrig hört talas om. Ja. Men nu blir det i alla fall en haul på Costco och härifrån där vi har varit. Så vi har ju handlat ihop med våra barn och så har vi ju varit på den här AM Cash and Carry Trading butiken och köpt en massa saker som vi knappt vet vad det är för någonting. Ja, en del saker vet vi inte vad det är, men en del saker kanske vi får väl se. Men vi ska försöka gå igenom det här lite snabbt. Och är det någonting som du ser och undrar vad det kostar och sådär, så fråga oss. För att videon kommer bli så otroligt lång om vi också säger priset och sådär. Och innan hundarna river ut det här stället och så vidare. Så nu kör vi bara. Vi börjar med den här parmesanen. Parmesansnacksen. Jo, parmesansnacksen. Jag vet inte varför vi köpte de här riktigt. Men det är en annorlunda produkt och kul. De här lökarna, sweet onion, köpte vi också förra året. De är så goda, de här. Och de är så himla stora också. Mm. Hundsnacks, något med chicken och pumpkin, potato, carrot and sweet potato. Traditional salad cream. Det här ska tydligen passa till allt. Så har vi då en lime aioli. Jalapeno lime aioli. Mm. Den här ser grymt god ut. Den här tror jag på. Det här är en honey mustard. Ja, någon dressing, någon salladsdressing. Ja, den låter jättegod. Mm. Jag var ju så taggad förra året att jag hade fått tag på de här.
jag visste ju inte vad det var då, men jag vet ju nu och jag älskar dem. Och det är de här. Det fanns också en, de här köpte vi förra året, men i år fanns det lite andra dofter också. Det finns en till doft också, var det någon sommarregn eller vad var det? Det här är något exotik och det här är något sån här fresh. Och det här är sån här tvättkulor, så man kan ju då skippa sköljmedel och ha de här istället. Så har vi då. Ja, det här är ju... Eriks restaurang Bea. Vi är ju den som står för söndag middag och sånt där hemma hos oss. Så vi får ju ta någon rejäl grill. Alltså. Riktigt amerikanskt. Ja. American cheese sticks. Ja, då vi var i USA, då alla var så förtjusta i såna här cheese sticks. Och vi åt det också då vi var där. Ja. Mm. Då vi handlade så kunde man se den här tonfisken. Den fanns ju på jätteburk, men den fanns ju också mindre burk. Det fanns en ännu mindre burk än den här också. Men ja, den här tror jag blir ganska lämplig ändå. Det är alltså tonfisk. Det är vit tonfisk i olivolja. Och den ser jättefin av verkligen. Ja, på Costco så måste man såklart köpa jordnötter. Ja, alla nötter av det slag är ju... Costco kan ju verkligen det här med nötter. Mm. Väldigt fina nötter. KitchenAid, kökshanddukar, 6 stycken. Lite Risenta-ris. Ja, en stor 5 kilos. Avorio. Hela svartpepparkorn och någon sån här röd blandkrydda som heter chip. Och den här kryddan, nu ska vi se vad den hette, Montreal Steak. Den här lät så otroligt god som en sån här grillkrydda. Den innehåller alla de här klassiska sakerna som en grillkrydda brukar göra. Men också innehåller den dill seeds, alltså dillfrön. Och den doftar jättegott. Ja, verkligen. Det ska bli så spännande att testa den här. Lite beef jerky från Wagyu kött. Det man åker till Costco för. Ja, vi ska ju kunna åka bara för den här popcornen. Den är så, så god. Den här köpte vi förra året också. Men jag tror att det är tänkt att de ska ha den här som... För på Costco ändras ju varorna ganska mycket. Men vissa saker har de alltid. Och jag tror att det här är en sån vara. Mm. Mera. Alltså, Gud hjälper mig. Friterad fläsksvår. Ja, det är inte till mig kan jag säga. Ja, den var lite vulgär, men ja, Patrik har varit lyrisk när han såg den där. Vad hittar du? Ja, det här är lite mer min stil. Det här är såna här vegetariska, såna här veggchips med så här grönsakschips. Ja. Och vi hoppar hej vilt här bland alla saker, för nu har vi liksom bara... Ja, det blir som ingen ordning. Men här kommer Gold Collagen, sån här ansiktsmask. Några mer ansiktsmasker, lite blandade. Ja, det är lite olika. Det är någon mjölkmask, vitamin C, det är honung, det är kollagen och aloe vera och lite sånt där. Snabbkaffe från Starbucks. Mm. De ser ut så här. Det är perfekt att ha i husbilen. Patrik har ju sitt snobbkaffe, den här snaben. Men den tar lite lång tid. Så att ja, det kan ju vara bra att komplettera med sånt här. Vi hoppas att det är gott, har ingen aning. Äppelbubbel. Mm. Alkoholfri dryck. Ja, vinner någon guldmedalj eller någonting. Gold medal. Kakor, det är liksom någon sån här glassstrut med någon vit chokladfyllning. Vi tog den mest för att den såg kul ut. Tvättmedel, 4 liter, gigapack. Sharpie-pennor, de här såg vi förra året också, så de här verkar de alltid ha. Liten påse popcorn, som jag får med på bild här. Ja, vi får ha någon biokväll hemma. Jättestor. Ja. Så köpte jag lite grann till burka. Lite AdBlue. Ja. Väldigt bra pris. Var det det? Ja, det var det. Hur mycket kostar såna AdBlue då? Ja, jag tror att det här det var väl en 40-50 spänn billigare per dunk. Mm. Bra. Så äppelcider vinäger gummies, melatonin 5 mg köpte vi.
en shower gel, jättestor. Den alltså var 1,2 liter. Men den här doftade superfräsch tyckte vi. Pistachio squares snacks. Och macadamia nötter till nötälskarna här. Och till våra stackars hundar som fick stå ut med så otroligt fula leksaker från i fjol. Men de älskade ju dem, ja. Så att det var väl bra. Men de var ganska stygga. Men i år har de ju hotat upp leksakerna rejält. Så till alla som gillar squeezy toys. Jag tror inte det här är något särskilt billigt. Utan det här är liksom bara roligt att ha köpt där. Jätteförpackning ziplockpåsar, modell större. Och sen en dum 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 dum. Ett jätte golfparasol-paraply. Det ska bli jättebra. Ja, jättestort i alla fall. Väldigt praktiskt. Ja. Här kommer vi. En karta snäppar. Lip-smacking lemonade. Vi höll ju på att glömma det viktigaste. Corn dogs. Ja. Du ville ju så gärna ha dem där i fjol, men i en husbil har man inte så mycket plats, men i år fick de plats. Ja, det var allt från Costco, så då ger vi oss på den här AM Trading Cash and Carry Hallen. Och jag hittade någon frukt i gelé. Är det här gott eller är det dödligt? Det är lite svårt att veta. Det kan vara superfräscht, jag hoppas att det är det. Det här ska vara världens bästa fisksås. Den har vunnit diverse medaljer och grejer. Så att den här har jag sett många gånger men aldrig köpt. Så vi passade på nu. Det här är från samma märke. Någon premium svart soja. Står det där? Premium sweet dark soja sauce. Ja, sweet dark soja sauce. Det här är någon double deluxe soja. Det var det här double deluxe som sålde mig. Mm. Det måste man ju ha. Det här är en japansk sanchopeppar. Vet inte vad det är. Men vi har ju en svärdotter som är från Japan. Och hon kanske kan hjälpa oss att förklara det. Men vi köpte den för den så kul ut. Det här är också ett tips från våran svärdotter. Det här dricker man, det är väldigt vanligt i Japan då man är bakis och dricker det här. Det är aldrig vi, vi är aldrig bakis för vi dricker just ingen alkohol. Men ja, vi köpte den i alla fall. Det är ju också som en energidrick. En Fanta jordgubbe, kanske något thailändskt, jag tror det. Två stycken såna här japanska ramun, ganska stora flaskor det här. Det här är jordgubb och melon. Och just det, då vi var på Costco så hade de ju lite olika köksmaskiner och så. De hade ju det här märket Ninja. Och en sån har vi hemma, en glassmaskin. Och den är så bra. Så vi köpte den här litchi för att testa och göra en litchi-glass. Ja, så nu, självklart på en sån här Asienbutik finns det ju nudlar. Är det någon sorts sutaramen? Ja, det där ska vara någon lyxnudlar. Ja. Och så har vi då här lite Lay's chips med roasted fish flavor. Det låter gott, gott. Lite vit miso. En wide noodles med smaken hot and sour. Ja, de är breda nudlarna. Ja. Almond popcorn. Mandelpopcorn. Lät inte det kul? Hot pot krydda. Lite olika såser för att marinader. Mm, de gör sådana här stir fry och så. Mm. Här är sådana här heta bondbönor av något slag. Och chili ärtor. Jag älskar sådana här ärtesnacks. Hoppas de här är goda. Lite fler lyxnudlar. Det här med kokosnötssås. Och sen har vi också lite mera nudlar och lite tjockare, kortare. Två smaker. Men gud, vad har du köpt, Patrik? Vad är det här? Jag vet inte, vad det är. Det är några fisksticks av något slag. Platta fiskar på pinnar. Ja, de smakar och ser vad det är. Ja, det ser ju kul ut i alla fall. Takoyaki-sås. Det här kan man toppa det mesta med. Så här street food och allt möjligt.
Och okonomiyaki-sås. Det här är min sons favoritmat. Han ska kunna äta det i ur och skur. Är det någonting nu av det här som du har sett, som du undrar vad det kostar och sådär, så får du gärna fråga oss. Och så får vi tacka så otroligt mycket för att du har hängt med på den här shoppingen och hålen. Och vi har ju som sagt varit på Costco förut, och det finns också att se här på kanalen. Då var det ju väldigt nytt och sådär, och det var lite heta känslor. Mm. Det är lite så här läskigt att göra den här videon, för att av någon anledning så var det väldigt så här heta känslor just runt den här öppningen av Costco. Det var väldigt nytt och många undrade och sådär. Men det man ska veta att om man åker på Costco, det är att det är en medlemsaffär som man måste köpa in sig som medlem. Och att till Costco åker man inte för att det ska vara billigt. Det kan vara väldigt bra priser, men det är framförallt för att man hittar annorlunda saker och sådär, och att de ofta har liksom schysst kvalitet på sina grejer och så. Ja, det var det. Vi ses i en annan video. Vi är ute på husbilstur, så turen fortsätter. Ha det bra! Hej då! Hej då!